Här ska vi titta på hur man beräknar sannolikheten för två händelser. Det finns två olika typer när man beräknar denna typ av sannolikhet. Och det är en där händelserna är oberoende av varandra. Om man till exempel har två tärningar och slår dem så beror ju den ena tärningens resultat inte på den andra. Eller om man har den andra typen är då när händelserna är beroende av varandra. Om man då säger att man har en kortlek och så tar man ett kort ur den här kortleken och så lägger man inte tillbaka det innan man drar ett nytt, så kommer ju det att bero, det andra resultatet kommer ju bero av att ett kort är borta. I den här lilla filmen ska vi titta på händelser som är oberoende av varandra. Om vi till exempel då har två tärningar, vi säger att vi slår två tärningar. Då kan vi genom att göra upp en tabell över alla möjliga utfall så kan vi göra det lättare att lösa den här typen av sannolikhetsproblem. Och när man slår med två tärningar så finns det 36 olika resultat eller utfall som man kan kalla det. Allt från 2 till 12. En del utav resultaten återkommer fler gånger och andra bara en gång. En tvåa kan man till exempel bara två, eller resultatet 2 kan man bara få en gång. Och samma sak med resultatet 12. Det är ju bara när man slår två sexor. Resultatet 7 till exempel förekommer ganska många gånger. Eftersom man får 7 vid flera olika tillfällen. Vi tar ett exempel. Hur stor är chansen att slå 8 med två tärningar? Ja, då tittar vi i vår tabell. Hur många gånger sker det? Det sker 5 gånger. Vi har alltså 5 gynnsamma utfall. Och antal möjliga utfall är 36. Och sannolikheten ska vi beräkna med antal gynnsamma utfall delat med antal möjliga utfall. Så sannolikheten för en 8 är alltså 5 delat med 36. Och om vi räknar ut det här så får vi att det är 14%. Så sannolikheten för en 8 är alltså 14%. Ta ett nytt problem. Hur stor är chansen att slå 2 eller 12 med två tärningar? Ja, om vi då tittar på vår lilla tabell här igen så ser vi att det finns bara två gynnsamma fall. Vi kan få 2 genom att slå 1 plus 1 eller 6 plus 6. Så när vi beräknar för sannolikheten för 2 eller 12 så får vi att det är 2 delat med 36, vilket är 6% ungefär. Tredje exempel. Hur stor är chansen att slå minst 10? Det är en fördel i vissa spel. Ja, tittar återigen på tabellen så räknar vi efter. Minst 10 sker i 1, 2, 3, 4, 5, 6 fall. Antal gynnsamma utfall är 6. Antal möjliga utfall är 36. Och sannolikheten för minst 10 är alltså 17%. Lycka till!